Mörkret har fallit över Södertälje och många Södertäljebor har lagt sig för att ladda om inför morgondagen. I en fordonskontroll stoppar Jesper och Fredrik en yngling som smugit sig ut när hans föräldrar somnat. Jag såg två killar som sitter i en bil. Det är ganska sent, det är inte så mycket trafik ute. När det inte är så mycket trafik ute då tar man den bil som kommer. Jag brukar göra det. Man kollar, har de körkort, är de nyktra, verkar de kunna svara på lite frågor, är de trevliga. Man får en känsla helt enkelt. Man vet aldrig vad man fiskar upp. Har inte. Vi är nog olovlig. Stäng av bilen. Ta bil mycket. Blås tills det klickar till. Varför är du ute och kör utan körkort? Alltså, det är min kompis som förlorar det. Tänkte jag skulle... Det är en sån här grej, du vet. Du fattar? Nej. Borde jag fatta? Nej, alltså, det är jättedumt. Ja. Jag förstår det. Det är vems är bilen? Det är min mammas. Vet hon att du är ute och kör? Nej, absolut inte. Hon såg att jag jobbade med mig tidigt. Ja, du är ju till och med bara 17 bast. Ja, det är det. Mm. Jag är bara 17. Fan. Mm. Mm. Ska vi ringa mamma? Ja, det måste vi göra. Så åker vi hem och håller på här. Han visade sig på 17 år. Han hade inget körkort. Eftersom han var 17. Han uppenbarligen så kunde han köra bil. Det var en automatbil. Han har övningskört med sin pappa och tyckte att det här kan jag. Och, ja. Då blir det problem. Telefonen inte mamma. Jag måste ju få tag i dem. Jag måste åka hem till din mamma och pappa. Men det kommer inte svåra alltså. Vi kommer att prata med din mamma eller pappa. Det är fakta. Så ska vi bara åka eller vill du att jag ringer först? Kan vi göra en sväng? Vi åker. Sen går jag in och jag väcker dem. Jag har skrivit till en fattig mamma som blir jätterädd. Så jag vill inte att de ska tro att det har hänt mig någonting, förstår du? Jag vill gärna att jag väcker och ser dem bara jag som har gått ut och körde bilen nu. Finns polisen och pratar med dem. Förstår du? Kan vi göra så? Så gör vi. Han är ju under 18. Han har ju någon vårdnadshavare. Så då är det ju bättre att åka hem till pappan och prata med sonen och pappan tillsammans. Och hålla förhör och sådär så att alla är med på vad som händer. För att se reaktionerna lite hemma också. Och se ja, hur har den här killen det egentligen. Det var en besviken pappa som vi träffade i hemmet. Pappan tog det på allvar. Sonen förstod att det inte var något bra så att de kommer nog reda ut det där imorgon. Det som kommer hända mer det är ju att förutom att han kommer bli lagförd för det här så kommer Transportstyrelsen kanske titta på hans möjlighet att fortsätta köra bil i formen att han övningskör och hans körkort kanske blir lite försenat. Så det är ganska stora konsekvenser. Nu hade han inte så långt kvar heller. Så att det är lite synd på ungdomlig dumhet. I ett villområde i Södertälje har Daniel med kollegor stannat en bilist som försökt undvika dem. Och det visar sig att det fanns anledning till det. 53, misstänkt hasch. Yes. Personnummer? Nej, du har ingen personnummer. Mm. Vill du inte berätta det eller kan du inte? Nej, jag kan inte. Vad heter du då? Ja, det var skitsnack. Jag sa ju säkert om min bil eller var han gripen eftersom han inte har någon identitet på honom. Det var så länge. 50-10. I kallingarna eller? Nej, jag kan inte. Formellt så är han gripen nu eftersom han är oidentifierad. Så vi ser om han berättar vem han är senare. Jag tror så här. Anledningen till att han är här, det är för att köpa knark. Efter ett tag upptäcker Jesper att de befinner sig i närheten av bostaden till en man som tidigare är dömd för narkotikabrott. Och att det kanske inte är en ren tillfällighet. Därför jag vill ha huset hos honom. Så, tänker jag. Ja, vi misstänker att det finns knark i den villan eftersom vi tror att han i bil är där för att köpa knark av honom. De här omständigheterna är väldigt konstiga och gör oss misstänksamma och därför vill jag en husrannsakan där. Jag vill ha en patrull till.
Ja, men ring. Det här är egentligen en vanlig villa i ett ganska normalt bostadsområde, skulle jag säga. Det ser inte alls ut som en typisk knarkarkvart, utan den här personen som vi misstänker har narkotika, han bor till och med hemma hos sina föräldrar. Hon öppnar dörren, det är polisen! Nu öppnar han inte, och då tänker vi att han har fattat att vi är honom på spåren och han håller på att göra sig av med knarket, och då är det angeläget att vi ska ha bråttom in för att han inte ska förstöra några bevis. Tålamod är slut. Så. Mannen visar sig inte vara hemma, men Daniel och hans kollegor kan beslagta en hel del föremål. Vi hittar en mängd olika saker som gör att den här personen nu blir misstänkt för fler brott. Främst då hittar vi en pistol, vi hittar ammunition, vi hittar dopningpreparat, vi hittar misstänkt narkotika, vi hittar stulna verktyg och en misstänkt stulen moped också. Den här stod på baksidan av huset. Vi har varit i kontakt med ägaren som berättat att den blev stulen för ett par veckor sedan. De håller på att lackera om kåporna på den för att den ska bli svårare att känna igen. Så det är därför den ser ut som den gör och är helt naken. Han är ju fortfarande på fri fot. Han är misstänkt för ganska allvarliga brott nu. Och åklagaren har fått ta beslut om han ska anhållas eller inte. Under tiden har den unge man som greps utanför vackert fått sitta och vänta i polisbilen. Hans identitet har då krupit fram och det visar sig att han smitit från ett behandlingshem. Mannen körs tillbaka till behandlingshemmet och hans misstänkta langare anhålls senare misstänkt för grovt vapenbrott. För mig så känns det jättebra att man ser något som är konstigt, man är nyfiken, undersöker och sen så får man också träff. Man hittar brott, upptäcker det. Det är det som är roligt med att jobba som polis, att man får använda nyfikenheten. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!